Jonas Sjöstedt, vad är din reaktion på att Stefan Löfven nu avsätts? Ja, det är ju att Moderaterna och Alliansen inte respekterar valresultatet. För det ger ett större stöd till Stefan Löfven än till de borgerliga. Det andra är att de borgerliga har inget regeringsalternativ. Och att då avsätta en sittande statsminister utan att låta honom pröva om man kan fortsätta regera genom att förhandla med andra partier, det är direkt oansvarigt. Men Alliansen lovade i valrörelsen att de skulle avsätta Stefan Löfven, och nu har de levererat det löftet till de som röstade på Alliansen. Det finns två problem med det resonemanget. Det ena är att Alliansen förlorade valet. Och det måste man respektera vad väljarna har valt. Och det andra att de vet inte hur de ska styra Sverige. Och att avsätta en statsminister, det är enkelt. Men att bilda en regering vet de inte hur de ska göra. Och risken är att Sveriges politiska system hamnar i en period av stor ovisshet och kanske en liten kaotisk situation. Det ansvaret faller helt på Alliansen. Men hur rimligt är det? Alla försöker nu frysa ut och blockera Sverigedemokraterna från inflytande. Hur rimligt är det när de ändå har fått över 1 miljon av rösterna, som Jimmy Åkesson säger? Det är ju så att demokrati innebär att majoriteten bestämmer. Som talmansvalet visade igår så går det att bilda majoriteter utan att ge Sverigedemokraterna inflytande. Men det kräver att man pratar med varandra. Och det är det som måste ske nu, att man sätter sig ner och pratar med varandra och använder de majoriteter som finns i riksdagen. Vad ser du för möjlig lösning i det här oerhört låsta läget som nu är i Sverige? Jag ser en lösning som är att Stefan Löfven får uppdrag att bilda en ny regering. Att man löser politiska sakfrågor över blockgränsen. Att man är beredd att sätta sig ner och prata med varandra. Vi måste komma dit. Men ser du några tecken på att det skulle kunna bli stabilare än vad det har varit tidigare? Ja, jag tror att den möjligheten finns om man sätter sig ner och löser politiska sakfrågor tillsammans. Det är ändå så att den person och det parti som har vunnit valet bör få i uppdrag att bilda regeringen. Tror du att det kan gå så långt så att det blir extra val? Jag tror inte det, därför att ett extra val skulle inte lösa det här problemet. Man skulle antagligen hamna i en situation som liknar dagens. Och då är det lika bra att lösa de här sakerna direkt. Kan du tänka dig att släppa fram en regering där Centerpartiet och Liberalerna regerar ihop med Socialdemokraterna och kanske Miljöpartiet, men där du inte får vara med? Alltså, vi vill ju ha Stefan Löfven som statsminister och vi vill ha en regering utan borgerliga partier. Och därför måste den här resan börja med att Stefan Löfven får i uppdrag att bilda regering. Du vill ha samma regering som har varit? Jag tycker att det vore bäst att ha en regering utan borgerliga partier. Men självklart måste vi kunna prata med varandra. Och det har vi sagt också från Vänsterpartiets sida. Att vi är beredda att sätta oss ner och prata sakfrågor med Centerpartiet och Liberalerna. Gör man det och kan man lösa det, då kan man också regera Sverige. Tack för det, Jonas Sjöstedt.